Att byta bostad innebär en hel del flyttpackande. Men vad många inte tänker på är att man också kan flytta med sitt bredband i många fall. För att flytta med dig bredbandet behöver du ta reda på vilket stadsnät den nya bostaden är kopplad till. Här kan vi hjälpa till i viss mån genom att kolla en mindre adressdatabas, alternativt kolla vad dina grannar har för stadsnät. Hittar vi inget som säkert säger vilket stadsnät du är kopplad till, kommer vi behöva din hjälp med att höra med bostadsvärden om vilket stadsnät den är kopplad till. Det avgör också vilka priser vi kommer kunna erbjuda dig. För att genomföra själva flytten kommer vi behöva ditt lägenhetsnummer, så som det är registrerat hos Skatteverket, samt objektnumret. Det är för att vi ska kunna aktivera tjänsten på rätt plats. Objektnumret kallas ibland för produktnummer och finns ofta på ditt kontrakt. En sak att tänka på när du planerar att flytta, det är att kontakta oss. Gör det gärna i god tid, en månad. Då är risken mindre att du blir fakturerad dubbelt om du flyttar till ett nytt stadsnät. Något många undrar över är hur lång tid det tar innan tjänsten aktiveras på nya adressen. Det är precis samma som vid en nybeställning, 1-5 arbetsdagar från önskat datum, och du får ett sms så fort tjänsten är redo att användas. Har du fler frågor om flytt av bredbandet kan du alltid kontakta oss på servicecenter via chatt, mail och telefon. Och du, det kan till med flytten.